fot inte minst. Bortalaget Borås AIK kommer till spel med följande lag. Och det är många som har varit framträdande och man har spridit ut sitt målskytte. En av dem som har bidragit med väldigt mycket framåt är Irfan Delimedjac. Hårdskjutande stöttepelare framåt för Borås AIK. En av spelarna värd att hålla ett litet extra öga på. Han startar också matchen. Ja, domare, en av dem i bild inte, Fredrik Nilholt som är huvuddomare, men en av hans assisterande. Nilholt finns på andra kanten. Här ser vi Nilholt. Pratar lite med sekretariatet, håller en minikonferens. Vi behöver få klartecken innan han kan starta igång den här matchen. Matchen igång, första mötet SM-semifinal Örebro FC mot Borås AIK. Det är flera också. Bra spelat Irfan. Robin Jarsuvat kommer långt och det är mycket nära. Bra intention från Jarsuvat. Jajic fin, en liten dribbling. Men Jonsson vinner bollen för Örebro. Det kan bli farligt 2-1 situation. Och så skjuter Jonsson räddningen. Nishada. Men runt mot Raisi. Men Raisi är bra med i försvarsspelet sen också. Spelar vidare mot Lundberg. Här kommer läget kanske för ett 1-0 mål. Borås AIK tar ledningen i den här matchen. Och man gör det genom Fehim Smajlovic. Mål i SFL Södra. Ja, det ledde till skytteliga seger för Smajlovic. Nu har han gjort mål även i SM-slutspelet och gett Borås AIK-ledningen. Där kanske det kan komma ännu mer då. Det är ett friläge, men det är räddning också. Adilson, fin passning! Och då sitter kvitteringsmålet. Ali. Ska det komma ännu mer här från Örebro? Det är en jätteräddning från Nishada som avvärjer att Mattias Bulun ger Örebro ledningen. Ja, det kan svänga fort. Brisha med avslut i mål! Örebro. Nej, inte den gången. Jahic! Hittar kvitteringsmålet för Borås AIK. Ja, nu duggar målen tätt. Vajic Jahic gör 2-2. 2:25 kvar av den första halvleken när Soleimani skjuter. Frisparken på täckande Adilson. Spelar vidare Bulun som lättar inledningsmålet för Örebro FC. Man har återtagit ledningen i den här matchen. Avslut i mål! Senad Berisha, han är matchens förgrundsfigur så här långt. Och han noteras för ett hattrick med den här kanonen. Försöker tunnla Raisi, misslyckas där. Kommer 3-2 istället då för Borås AIK. Smajlovic. Raisi. Sett några läckra finter från Jonas Raisi i den första halvleken. Där kommer ett avslut som letar sig in i mål. Reducerat för Borås AIK, Irfan Delimedjac målskytt. Långt utkast och titta på nicken från Raisi och räddningen Saliskan. Vi
bollen i mål! Bollen i mål! Och frågan är om inte det där är ett självmål. Soleimani. Ta fram den där, kolla på vändningen sen. Soleimani hänger med hela vägen fram. Svedberg med en fin aktion. Som sätter fart, men som missar anpassningen. Ja, godis från Adilson. Raisi. Ja, han kan finta han också. Kolla på Raisi och bollen i mål. Det är ett nytt självmål. Och Borås AIK har tagit ledningen i matchen. Raisi kommer långt och så tappar Saliskan bollen i mål. Jonas Raisi gör 6-4 för Borås AIK och nu har man kopplat ett grepp om det här semifinalmötet. Ja, jokerspel kan straffa sig och nu är frågan hur mycket är Örebro villiga att riskera egentligen? Ja, det är väldigt slarvigt och här tackas det bara och tar emot från Borås AIK. Ja, vad ska Örebro hitta på nu? Testa jokerspel igen, nu får man se. Nu får man passa sig. Och här då, ja, det sitter en reducering. Och visst är det sen att Berisha som gör mål på nytt. Han gör sitt fjärde mål. Avstyr den kontringsmöjligheten för Borås AIK. 10 sekunder kvar i bara matchen. Raisi, är det här sista chansen som man får kanske? Kör där med undan för Örebro FC och där går slutsignalen. Då konstaterar vi att halvvägs in då i det här semifinalmötet så leder Borås AIK. Man vinner den här matchen i idrottshuset med 7-5 och har ju skaffat sig ett väldigt bra läge inför returen hemma i Boråshallen att gå vidare till SM-final.